Välkomna hit till kökets middag. Idag ska jag göra en somrig och härlig pinsa. Och jag använder mig av färdiga pinsabottnar. Kommer bre på ett lager med mascarpone på den och sen toppa med parmesan och så får den bakas av i ugnen. På den här så kommer jag toppa den med bresaola, alltså torkat nötkött. Jag kommer göra en mascarponekräm med citron och parmesan. Härlig pepprig rucola och rostade pinjenötter. Ja, ni hör ju hur fantastiskt gott det här är. Vi sätter igång direkt. En pinsa bianco. Jag använder alltså ingen tomatsås utan det är den här mascarponen som är mild, krämig, härlig färskost från Italien. Nu ska de här pinsorna få gå in i ugnen och bakas av och bli så härligt krispiga. Medan de här står i ugnen så ska jag göra den här mascarponekrämen. Och det är mascarpone, citronsaft, lite citronzest och parmesan, salt och peppar. Väldigt enkelt, väldigt gott. Så god. Pinsan är snart klar, jag ska ta ut den. Och under tiden den står och vilar ute ur ugnen så ska jag rosta pinjenötterna. Pinsan är strax klar. Jag ska egentligen bara toppa den här och se till att toppa den med massa gott så den verkligen blir så här matig och härlig. Det här är en så snabb middag, så gott. Alla kommer älska det. Gå in på köket.se, leta upp receptet för ni kommer älska det här. Ha en fin dag. Hej då!